2009 sökte Gillian Harris kärleken i Bachelorette och trodde hon hittat den i Ed Swiderski som hon förlovade sig med. Deras relation höll dock bara i ett år och istället mötte hon åtta år yngre Justin Pasuto och paret släppte under fredagen sitt livsnyhet att de ska bli föräldrar. De är båda upp över öronen lyckliga, men Gillian beskriver en annan sida av myntet. Hon skriver på sin blogg att hon inte kan komma över att hon har en liten människa i sin kropp och att det just nu bara känns konstigt. Gillian och Justin har varit ett par i fyra års tid och väntar alltså nu sitt första barn.